Hallen. Idag är vi hos Thomas och ska titta på hans hemmabygge. Det är en John Deere med skördaraggregat kan man säga. Och här har vi Thomas. Ja. Tack för att vi fick komma och titta på. Ja, roligt att komma. Bygget ditt. Ja. Precis. Ja, det här är ju en imponerande grej. Ja. Lite, det finns inte så många av dem i alla fall. Nej. Det kan man säga. Det är, jag känner väl egentligen bara till då. Jag har två. Ja. En som vi gjorde så att säga när jag jobbade in i Östersund på Nylunds för, och det är över 30 år sedan. Ja. Ja. Och så är det här är nummer två då. Ja. 30 år senare. Så produktutvecklingen går långsamt. Ja, men det kan ju bli bra i slutändan. Ja. Ja. Ja, man kan titta lite närmare. Det är ju som där är som grunden är väl egentligen så att John Deere har ju på de här, den som heter 50-serien, så har de hytten ganska långt bak. Ja. Och dörren är ju de del av framrutan så att säga. Det är lite speciellt på de här, så att de heter SG2 de här hytterna. Ja, just det. Så man går ju som in i hytten lite framifrån. Ja. Och då sitter hytten ganska långt bak. Och så har de bränsletanken fram. Eller igen finns det två bränsletankar. En fram och en under på sidan. Okay. Och genom att ta bort då bränsletanken fram. Och sätta en annan liten aluminium racingkylare. Då har jag just fått ledet utrymme fram. Mitt ovanför framaxeln. Ja, precis, ja. Och det är där då som har gjort möjligheten då att sätta en kran. Ja. Ja, på en jordbrukare. Men det är lite fundering bakom för ett sånt här jobb. Visst är det. De själva fästet så att säga, det är väl det som jag har gjort mest tanke alltså runt så att säga. Det är ju själva den här plattan. Ja. Och grejen som det slutade med är efter många ritade varianter, då är det en man kan säga trepunktsfäste kan man bli lite grann. Ja. Det sitter en led långt ner här. Ja. Under här i ungefär den här nivån. Och så sen sitter det två punkter, en på varje sida. Ja, här sitter den då klamrad. Och så på andra sidan likadant då. Ja. Och på så sätt då så blir det ju inga, vad ska man säga, fula krafter in i traktorkroppen. Nej. Utan då blir ju så att säga, de här järnen som sitter här, det här järnet, det sitter ju likadant som ett frontlastarfäste på, när du sätter på en frontlastare. Ja, okej. Okay. Och då har jag gjort egna sådana då förstås då, och så sen skurit till det, bultade på traktorn och så satt de här stora tapparna som håller fast det här. Ja. Och då blir det, om jag belastar kranen och framåt så att säga, då får jag en lyftkraft här och kör jag kran i sidan. Då blir det tryck på ena sidan och drag på andra sidan då. Ja. Och då får jag in krafterna schysst in i traktorkroppen så att det inte blir någon speciell belastning som det inte är konstruerat för från första början. Nej. Utan man nyttjar liksom det här frontlastarfästfunktionen. Ja, det som är original. Ja, precis. Sen, de här traktorerna så att säga 2850, eller i och för sig det var nog i 50-serien, både på 26 och 2850, de fanns i två varianter. Den första vi byggde, den var en helt vanlig standardtraktor. Och då ville vi förstås att John Deere skulle ha garanti för den här. Ja. Och det ställde John Deere upp på. Men de tekniker som flög upp från John Deere och tittade på det då sa de att har vi fått valt från första början, då skulle vi ha valt en traktor med förhöjd lyftkraft. Ja. Och när de har förhöjd lyftkraft bak, då är hela chassit förstärkt. Ja. Ända fram till fronten. Aha. Och den här hittade jag då förstås i Örebro med förhöjd lyftkraft. Ja. Så den här har ett starkare chassi som grund också. Ja. Så att jag skulle vilja påstå att om man jämför med den första då, så ska väl den här vara kanske inte dubbelt så stark, men den ska vara fruktansvärt mycket starkare än den första. Och den har ju också hållit i för sig. Då, så att, ja. Det var inget fel med det. Så att och så sen är det ju som alla jordbrukare så att säga, så sitter ju en pendelaxel. Ja. Och det är klart, det är väl inte så bra då för stabiliteten. Men då kompletterar man de här kolvarna istället då. Ja. Så de här kolvarna ligger bara. John Deere har ju då konstant tryck på sin hydraulik. Och då har man en matning till hydraulpumpen på 10 bar. Ja. Och det 10 bars trycket ligger så att säga konstant på de här två kolvarna på bägge sidor. Och så sen när jag kör kran och ska gå ut i sida.
då slår jag bara om en knapp och då stänger jag in oljan i de här. Aha. Så då låser jag liksom framaxeln i det läge den är, oavsett vilket läge det är. Och då blir han ju också oerhört stabil då. Ja, då står han ju liksom stum. Ja. Det är ganska grovt material att skära ut sånt här. Ja, det är ju... Det är klart, det där är ju ingenting som är matematiskt beräknat. Det där är ju någon slags magkänsla. Ja. Och då blir det väl lite grann också kanske att ja, ta till. Ja, ja. Ja, det är bättre. Ja. Lite bättre. Och peppar peppar så att säga, så känns det ju som att det verkligen har hållit. Det inte har blivit några sprickor eller man ser inte på färgen någonstans att det påverkar. Nej. Och man ser också det att om jag belastar så om har de här olåst då, så att det verkligen allting tas upp i den här. Yeah. Då ser man att den vrider sig ju lite grann, men helt bara lagomt. Ja. Liksom, så att det känns verkligen som att ja, det går inte att bygga tvärstumt. Nej. För det är någon annan som går sönder. Så att säga. Det ska finnas någonting. Och så att jag tror att jag hittar hyfsat rätt balans där. Ja. Och det är klart kramplattan också, 50 mm, den är ju inte... Det är en skaplig järnbit. Ja, det är det. Ja. Så att... Så här. Kran här, den... Det här är... Det är svängcylindrarna, dubbla svängcylindrar. Och den här kranen är ju då med 270 graders kranfoten, så att säga. Så han kan ju inte svänga runt hela. Nej. Utan han går ju bara så att säga till 270 grader som max. Så lite snett bakåt åt varje sida. Ja. Ja. Så att, man kör inte bort hytten. Nej, precis. Och så det viktigaste för det var ju liksom att när jag får kortare kolvar, då får jag ju kranen längre bak mot motorn. Ja, exakt. Så, annars får jag ju hamna ändå längre fram. Ja. För jag kan ju inte vrida, för då har ju kolvarna vägen för när däcken kommer upp och pendla. Ja, exakt. Ja. Ja, så att jag måste ha en längs efter. Ja, just. Och jag ser att jag får dra lite grann. Efter dra lite grann, det läker lite olja där. Ja. Ja. Då vet man att det funkar. Ja, välsmort. Sen sitter ju då hydraulaggregatet som tillhör kran. Det sitter bakom den här täckplåten. Ja. Så att det här, och det drivs då av traktorns standardhydraulik så att säga. Så pumpen som är originalfrågan, den sitter på... Under plattan där, ja, där nere ser man det kanske lite, jag vet inte om det går. Ja, där inne sitter, och det är då en som har konstant tryckpump, en sån som, den levererar alltid ett tryck. Ja. Och så sen så, när flödet ändras, då pumpar mer och mer eller mindre och mindre som det anpassar sig. Så att det är ett konstant tryck med variabelt flöde. Ja. Så att då sitter det där och då går all kran går separat på det. Och sen då på aggregatet, då kräver ju mycket, mycket mer flöde förstås. Där har vi någonstans runt 140 minutliter. Ja. Så det är i princip allt traktorn orkar. Okay. Det är liksom, han skulle nog inte orka dra runt mer heller. Så det är 180-190 bar och så 140 minutliter. Ja. Och den pumpen sitter här på baksidan. Det här är en Sunfab-pump och den är en dubbelpump. Så det är ett större flöde och ett mindre flöde och så sen kan man förstås köra dem tillsammans. Ja. Så det är de här ventilerna som sitter här, det är då de som slår till, eller vad ska man säga, det slår till. De, i och med att det här är en pump som är motsatsen mot den till kran, den här pumpar alltid flöde. Men trycket blir då variabelt. Så att den här går, och när jag då trycker på en knapp på aggregatet och vill till exempel såga, då stänger han möjligheten till tank. Aha, okay. Och då måste ju oljan då gå till aggregatet. Ja. Ja. Så att de här två ventilerna, när jag startar och inte gör någonting, då är bägge öppen, då pumpas oljan bara runt i tanken. Och så sen när jag då gör någonting, då stänger han det flöde som är anpassat för den funktionen. Okej. Ja. Så att det, den här aggregatet, det här ketoaggregatet, det finns en firma som heter Logmit och som säljer också dem då. Och de bygger det styrsystemet, så de har också anpassat så att säga, styrsystemet för den här pumpen. Mm. Så när jag till exempel trycker tilt upp på aggregat, det är ju ett jättelitet flöde, det är ju bara en liten cylinder. Mm. Då använder jag en lilla flöde. Och så sen om jag trycker till exempel
såga, då kör han bara det större flödet. För då är det anpassat då. Men trycker jag matning, då startar han på det lilla flödet och en bråkdel av sekund efter, då drar han igång den här, så då kör han bägge flödena. Aha, okay. Så det blir som tre hastigheter liksom då. Ja. Ja. Och då är allting är då anpassat efter vad jag gör. Så jag tycker att från början när jag körde gallring, då tog jag med mig 20 liter stunkt diesel på dagen liksom då. Och till slut vart det faktiskt lite grann över. Ja, men ju mer, jag skulle inte säga, ju mindre nybörjare jag vart. Då gick det lite mer diesel då förstås. Då. Ja, okay. Så att säga, så att, och på slutavverkningen så att säga, då kunde jag väl kanske bränna de 40 liter på dagen också. Då. Ja. Ja, då går det ju mer. Så det är klart det går mer ju mer man lär sig. Ja. Så att det... Och det... Det är lite tankekraft som krävs för att få ihop det här också. Det är ju inte bara alla. Nej. Nej, absolut inte. Nej, det är det inte. Och där får man ju då ringa och härja med olika förstås och försöka förstå då. Ja. Ja, vad, vilka grejer man... Men även då så att säga, förstås måste man ha någon egen tro att hur man vill ha det. Ja, annars är det ju svårt då. Så det du ser här annars här då, det är ju då 160 liter hydraulolja och 80 liter diesel. Mm. Ja. Och det som är ombyggt annars på trakten, det är väl kanske framförallt taket. Ja. Det är ju hela det gamla taket borttaget helt och hållet. Ja. Och sen sitter det dubbla värmepaket i den. Och då var för att jag ville ha verkligen bra luft in i hytten och så där då. Ja. Och det här filtret som sitter där då, alltså under, så innanför det där då sitter det två värmepaket och fyra fläktar faktiskt. Ja. Så det är bra tryck på värme och ventilation i den. Och då får jag ju ren och fräsch luft in i kupén. Ja. Ja, det är jättefräscht. Ja. Det skulle jag vilja påstå är riktigt, riktigt bra. Och så sen, i och med att fläkten, eller filtret sitter där, när jag slår igen dörren då, ja, då får jag ju en liten smäll in i hytten så att säga, som ett övertryck. Ja. Och då rensar ju det filtret själv. Jaha, så okay. Det har jag aldrig gjort rent och det håller sig hur fräscht som helst. Ja. Ja. Så okay. Det är en sån där finess som jag tyckte varit ganska bra. Det har varit bra i slutändan. Ja, precis. Visst. Mm. Så att... Ja, du kan väl hoppa upp och provsitta och se lite grann på sikten, för det tror jag är en viktig. Ja, men du kan hoppa in där så kan vi gå igenom lite grejer där. Ja. Så kan vi, men bakaxeln, det var som inget, det hade du som inget. Bakaxeln är precis samma, när jag köpte traktorn då satt det sådana här radodlingshjul på den så att säga, så det har vi bytt så att säga då. Ja. Bakhjulen är ju alltså så här diagonaldäck, så det betyder att det är samma tjocklek runt hela hjulet så att säga då. Ja. Framdäckerna, det är så här... anpassade skogsdäck. Så de är sådana lite värstingar. Ja. Framdäckarna kostar dubbelt så mycket som bakdäckarna. Fast de är mindre. Ja. Ja. Här är ju rätt mycket ändå original. Alltså det är ju växelspakarna och grejer. Lite omböjda spakar är det för att det ska funka så att säga. Ja. Här sitter displayen som hör kran till. Ja. Så här får man allt upp runt en kran. Och här uppe sitter displayen som hör aggregatet till. Okay. Ja. Så den sitter ju ganska bra till. Ja. Spakarna här, det är ju förstås för att köra kran. Mm. Knapparna som sitter så här då, det är för aggregatet. Ja. Ja. Och sen har jag en extra knapp här så att säga, som det är den som jag öppnar och låser framaxeln på. Ja. Så den sitter som bara, där är den låst och där är den öppen. Ja. Mm. Så att i stort sett är det där som är. Och sen har jag på den här vippan har jag också då kopplat styrningen. Mm. Så att jag kan styra med ratten precis som vanligt. Men när jag kör in i skogen så att säga, då normalt sett så styr jag ju med tummen. Ja. Ja. Det är bara så att åka runt och trycka på knappar. Jajamän. Och jag har väl ett sådant här utvecklingssteg som jag skulle vilja göra. Så att säga, det är väl då, jag har ju inte så satt in någon automatisk handbroms. Jag skulle vilja ha handbromsen också på den knappen. Ja. Så då är ju handbromsen original på rycka i kryckan. Ja, och det känner man ganska fort. Om det är lite, alltså om det inte är
om det är hyfsat plant och speciellt om det är lite snöigt, då står hon ju oftast utan vidare. Ja. Då är det inget bekymmer. Men är det lite snett så ska man fara och rycka handbromsen varenda gång man ska ställa sig. Ja. Och det är lite sådär B. Ja. Så att det får bli ett litet ventil så att säga, som kopplas till samma där och så sen så att det finns en funktion med brons. Lite vidareutveckling. Ja, precis. Ja, men det är som smidigt ändå att sitta framåt, att du inte behöver vända. Ja. Och så sen tycker jag det här är som att ta kran på lagom 12. Ja. För att du kan ju, när man har en kran, och så, det finns ju en byggen förstås, där de bygger kran och sitter bak och så vänder man runt, då får man det ju väldigt på sig. Ja. Nu har jag ju aldrig kört någon sån, så att säga, men jag inbillar mig att det måste bli väldigt skymmande också, att man får sitta och flytta så här, för så är det även på den här grannen. Ja. Har man träd mitt framför, då kommer ju förstås kran i vägen och då får jag ju antingen flytta mig så att jag står lite, kör undan nosen då. Ja. Eller så måste jag ju titta på sidan, men det blir ju ofta att man bara tittar igen, för det är bara ett träd och sen är det nästa rullar det på. Så här ser displayen ut här uppe. Det första, där har längden och så diametern. Och så sen då så samlar jag på sig antal träd och kubik summerat. Ja. Ja. Och sen har jag displayen här på kranen så att säga då. Så här ser jag liksom vilket tryck jag har på och kommer upp med varningar och grejer om det är sånt. Ja. Ja. Så att det gäller två displayer, men det är framförallt den här som är den man slår ett öga på hela tiden. Ja. Och det får jag ju upp också, så att säga, hur lång tid det är kvar till nästa gång jag ska smörja. Och sen har i och med att jag har bandmattorna här så att säga, så är det ju både smorning med olja på mattan och på sågkedjan. Ja, okay. Så sitter ju en oljetank på aggregatet och då ser man när den börjar närma sig slutet. Ja, så lite sådana grejer. Nej, det är bra. Ja. Men sådana där grejer jag tänker på, när man, är det som följer med aggregatet? Ja, fast det här är då den här Logmit som bygger det här styrsystemet. Så det här aggregat, alltså styrningen kommer inte från Keto. Nej. Utan styrningen kommer från det här firman Logmit. Okej. Så att, och han har jag fått mycket hjälp av då, i och med att han har byggt och anpassat styrsystemet till den hydraulik som jag har. Ja. Ja. Så att det har funkat jättebra. Det funkar jättebra. Det har varit enkelt att göra med. Det är så. Och framförallt för mig prisvärt, så att säga, om du går på ett styrsystem till lite mer proffsgrejer, ja, då kan ju styrsystemet kosta lika mycket som hela aggregatet. Det är flera hundratusen. Okay. Ja. Och det här är liksom betydligt, betydligt vettigare till pengar. Ja. Och det visar längd, diameter, jag får kubik. Men jag har ju ingen liksom apteringsfunktion så där aggregatet själv är så att säga apterat. Jag har 10 förval som jag kan välja mellan. Ja. Jag har 2 knappar jag kan stega upp och ner. Så att då lägger jag in en prislista så att säga, och tittar på de längder och diameter. Så gör jag ju en egen och så får jag själv försöka. Då, ja, men det här ska vara ändå som är 480. Ja. Och att det är det som är. Så att det är inte ett fullt ut program som apterar åt en. Nej. Ja, det är inte. Utan man får tänka lite grann. Precis. Och i och med att man är så att säga, i och med att jag oftast är då, så att säga, gallringar, då är det ju i princip massa så att säga. Så då är det ju inte längden så att säga avgörande. Nej. Och det är klentimmer kan det bli då. Så, men då kan man ganska enkelt. Ja. Det slår ju helt annorlunda förstås på en slutavverkning. Ja. Ja. Mm. Hoppa in och sätt dig igen för att se liksom, och sikten är ju viktig på en sån här. Ja. Och du ser ju också den här rutan du ser uppåt där så att säga. Det är ju förstås för att du ska se trätoppar och grejer då. Om man gallrar så man tar rätt trä. Ja. Ja. Och det stämmer ju faktiskt riktigt bra. Ja. Precis. Nej, vi har ju en jävla bra sikt härifrån till det. Ja, vi kan väl... Jag stänger igen lite grann så här. Så här. Då ser man. Ja. Man har ju sett de här som man snurrar runt.
stolen. Då blir det ju jävligt trångt att sitta. Ja. Här men, har du ju jävla gott om plats. Ja, när man sitter ju, jag tycker man sitter jättebra. Ja. Så, det är väl sånt där, men det var en nybörjare. Så, fast man sitter, jag tycker man sitter rätt. Och man, så från början så upplever jag, man ska ju fram med huvud. Ja. För man ska se lite bättre. Ja. Ja, men man får ju hela tiden, okej, nu ska jag slappna av och sitta rätt. Ja. Det blir inte bättre för att jag trycker fram en decimeter. Nej, man sitter och spänner sig lite. Ja. Tänka mig. Ja, precis. Fäll ner armstöd och så får du känna hur det känns ungefär. Ja. Man sätter sig. Liksom. Ja, det är ju perfekt för mina armar här. Ja, visst. Sen är det väl en annan på en jordbrukstraktor så här, som den här då, som har 18434 bakhjul. Storleken på hjulen gör ju att det går ganska lugnt. Ja. Du sitter ganska lågt. Ja, om du tänker liksom att om du ska ha små hjul och en hög maskin, då när du kör på en stubbe, då kommer man ju så att säga slå fram och tillbaks. Mm. Stora hjul och så sitter du mellan hjulen, då kommer du ju själv och det händer inte så mycket. När du går av en stubbe så att säga, så går du ganska långsamt av eller på så att säga. Så det blir inte så här bong bong, utan det blir ganska lugnt. Sen att framhjulen far och pendlar lite grann, ja men det gör ju axeln, han pendlar ju själv han där. Så att just stora bakhjul i det här fallet gör att maskin blir ganska lugn. Ja. Sen är det förstås när man kör i terrängen, när ni inte är midjestyrd, det är ju bara en enda kropp. Om jag går i så att säga en sneluta och det känns lite otäckt snett, ja men då lägger jag ju bara kran åt motsatta hållen. Ja. Och då håller jag emot och då blir det ju jättetryggt och stabilt. Ja, det blir så. Och så sen när jag ska stanna och köra, ja men då låser jag ju fram axeln. Ja. Och då kan jag ju så att säga stå då, även om det är lite snett, ja, så gör det ju ingenting. Ska vi starta upp och testa den lite grann? Ja, det tycker jag vi kan göra. Ja. Ja, det blir så där man ser där när han drar till det första, men i och med att jag har ställt aggregater och förstås på 50 cm, ja, då slår jag av direkt och så smyger han in. Ja, man har ett helt trä in och så sen så har man kommit igång, för han matar ju någonstans runt 5 meter per sekund i kvistningen. Ja. Och det är klart, då behöver han en liten bromssträcka när han närmar sig kapstället, och det är på det han är inställd nu förstås då. Ja. Ja, så att det där, man blir lite, man ska ju justera om man, för man ska vara noga. Men ja, det är bara, det är så här. Ja. Ingen fin lid där nu. Nej. Ja, det som är speciellt med de här, det är ju att det är band på dem. Ja. Det är ett Keto Force W. De har ju funnits förut så att säga, och de har varit med tre rader så att säga på banden. De här då, som heter W, de har 5 rader på bandet. Ja. Så det drar fruktansvärt faktiskt. Tycker jag som är oerfaren. Uh-huh. Men
Och det var en rolig grej så att säga från början där när jag körde så man skulle försöka justera in längder och sånt där. Då kör man ut kvistar liksom ut kanske 5 meter så kör man tillbaks igen. Ja. Och så visar det noll. Alltså jag körde flera gånger och längdmätningen verkade så fruktansvärt exakt. Ja. Så jag kunde inte begripa, jag hittade ju inte vart det var någonstans. Jag såg att det slirade till en del gånger. Ja. Och jag tänkte, du kan ju inte mäta rätt. Men det gjorde det i alla fall. Ja. Och men det fanns förklaring till det. Och det är att på det bandet som det är mätning på, ja, det är en lite mindre hydraulmotor. Okay. Så de gångerna slirar så slirar han på den som är starkare som det inte är mätning på. Jaha, okej. Okay. Så att han är, det var sån där finess så säga, som de har fått till som var lite frän. Ja. Ja. Så här får man inte... Ja. Annars så är det väl förstås då på små maskiner så är det en balans mellan att man vill ju ha det så lätt som möjligt förhållandevis förstås då. Ja. Ja. Och så vill man ändå ta stora trän. Mm. Men den vägde en hel del ändå den här. Vad var det vi sa? 385 va? Ja, det var något sånt. Ja, 385 kilo tror jag. Och öppnar 38 ja, centimeter. Ja, kapar 40. Det blir ju lite... Mm. Det är ju lite belastning på traktorn. Bara med kran egentligen. Om det inte skulle vara invägt. Ja, oja, och alltså, det är klart. Det är ju en liten klump som hänger där ute. Ja. Ja, det är det. Så att... Utan att låsa så här framaxeln då kommer jag en bit ut och sen så börjar jag bakhjulet komma. Mm. Låser jag framaxeln då är han liksom i princip tvärstum. Ja, exakt. Ja. Ja. Så att, ja, man skulle vilja sätta den i skogen kanske. I ja. Sitt rätta element, men det kanske vi kan ta i sommar. Ja, eller i höst då blir det då. Ja, i höst då blir det så att, ja. Så att nej, men då blir det nog... upp mot Hammarskandet. Jag vet inte, är det någonting mer vi har glömt att titta på eller? Jag satt den här vinschen på så att säga, valet och kvalet så att säga, där när jag köpte kranen. Då satt jag ändå, så att det sitter en radiostyrd vinsch, ja, den här. Som jag kan styra med en liten dosa man ska dra åt sig. Ja, exakt. Och det är väl jättebra de gånger det är, men den är ju lite vägen för sikten. Det är ju en klump som sitter. Han sitter ju precis mitt i vägen. Ja, just det. Så att en del gånger så önskar man att fan vad dumt det var att satt dit den där. Ja. Och så när man använder den och det är något träd som man vill hämta hem så att säga. Eller man vill hjälpa sig själv på något sätt. För jag kan ju liksom hjälpa mig själv. Och om jag kommer i någon dum situation då så kan man ju hjälpa till att dra. Ja. Men då har det i princip aldrig hänt än så länge då. Så att. Den här lilla bilracingkylaren tycker jag väl själv är lite småimpande. Ja. Det här är hela aluminium. Ja. Så att satt och googlade och letade på nätet så att säga. Och då hittade jag på en sån här bilracingfirma. De sålde den där och då var det en kille som höll på och byggde någon racerbil. Han hade 600 hästar. Aha. Och han skulle fundera om den där räckte till. Och då tänkte jag att fundera han på att det räcker till. Då borde det funka för mig. Ja, ja precis. Så det vart en sån. Jag vet inte om den skulle räcka liksom för att belasta traktorn typ som originalet. Om du skulle sätta den för en stor jädra harv och köra när det är jättevarmt. Det tror jag inte skulle funka. Nej. Men den kyler bort den värme som behövs för den här körningen. Så att jag har då kört på sommaren också. Det har räckt då också. Det blir inte så höga varv? Nej, belastar ju inte. Och belastningar blir ganska korta. Liksom. Det är inte, den tar ju inte i hela tiden. Nej, nej. Så att på så sätt har det gått bra. Men du hade fått någon kommentar om rutan där? En säkerhetsruta? Ja, precis. Det har inte gjort någonting åt den. Min plan har väl varit lira. Jag tänkte sätta så här. Det är inte så lätt att få till en böjd. Nej. Den här vore ju jättelätt. Ja. Men att få till den här böjda så att säga då. Sen har jag väl. Jag har ju inte haft. Någon gång haft kedjebrott. Nej. Och det är klart att kraften. Och belastningen på en sånt här aggregat. Går inte jämföra med. Fullstora maskiner. Nej. Det finns ju inte det. Men det är klart som fasigen. Min tanke var att man skulle sätta en plast. Innanför en ganska tunn. Ja. Så det blir mer som. Om du tänkte det som en. Fotbollsnät, alltså att om det skulle komma någonting igenom och så sen kommer då plasten inuti och följa med som en påse nästan och bromsa upp det som skulle kunna vara och se om det blir en sån lösning så att säga då. Men som sagt var
Det har jag kört förut, men det har ju varit sådana här nya processorer. Där har jag aldrig kört av en kedja. Nej. Och inte på den här heller än peppar, peppar. Så att det kommer säkert att hända. Bukplåtarna det här, det är ju sånt som är förstås viktigt. Ja. Om det skulle man kunna, om du tittade bakifrån, eller även det är ju ganska hög markförgång, för dragkroken är borttagen. Ja. Så det är ingen dragkrok. Nej. Då ser du liksom att jag vet när jag tror att det är någonstans runt drygt 50 tror jag. Ja, i markförhöjd. Ja. Så att, och så är det ju slät under hela vägen, och de här hjärnorna som går på sidan, de är ju mest till för att stötta och hjälpa till på plåtarna. Ja, exakt. Ja. Och det är kraftöverföringsaxeln som... Ja, det sitter, hela växellådan sitter skruvad direkt på traktorn och på tappen. Ja. Och så sen direkt på pumpen då. Ja. Så jag har lagt den ligger hyfsat högt i utväxling så att säga. Så att jag har faktiskt bromsat och begränsat varvtalet på traktorn för att inte kunna övervarva pumpen. Jaha, okej. Okay, ja. Sen den om jag kommer ihåg rätt så tror jag någon 1500-1600 motorvarv så att säga, som är maxbelastning, maxvarvtal på pumpen. Så att, ja. Ja. Så att det inte bara ska, lätt man skulle kunna gasa till då, att det skulle bli något fel. Ja. En del är ju mer vill, eller det är lite olika på den som kör, men det är ju varva sina helskottar. Ja. Ja, precis. Och i och med att jag har så stort flöde så, att säga, så behövs det ju inte. Och det blir ju också så, då, när jag sitter och kör så att säga, rätt eller fel, men då sitter jag ju och justerar med fotgasen lite grann hela tiden. Mm. För att pumpen för kran, han levererar ju så att säga det han vill rätt hela tiden i alla fall. Mm. I och med att det är en konstant tryck. Så då växlar jag bara ut och så att säga och ger större flöde så länge han kan. Ja, exakt. Ja. Och bågen gjorde du själv också? Bågen är gjord själv. Det var lite pyssel. Till slut så hittade jag ett tag en jävla Kina tillverkad rörbock för 1500 spänn eller sånt där. Ja. Och den som jag lyckas böja den rören. Men den fungerar? Det fungerar för riktigt bra. Ja. Jag har på att jaga rätt mycket på, det är inte alla verkstad, eller inte alla. Det var, jag hittade ingen verkstad som böjde 60 mm rör. Nej. Ja. Så att det var till att försöka lösa det. Ja. Ja. Jag tycker att men det ser liksom lite schysst ut om det är lite rejält sådär. Ja, absolut. Ja. Visst. Så det är ganska tunnväggiga rör. Så att säga. Jag tror att 3 mm gods i dem, så att det är inte så. De är inte tunga, utan men de blir ganska starka. Ja. Sen kan man säga att det som är speciellt med kran, det har vi inte sagt någonting om, så att säga. Det är att de är parallellförd. Så se den kolven som sitter där, alltså den viker ihop kran och kör både stickan och bommen så att säga. Okay. Så med en spak så att säga så går den ut och går den in. Ja. Ja, kör en spak ut och in. Ja, men det är ganska, det underlättar sig för att man ska hela tiden kompensera med både bom och sticka. Ja. Ja. Om jag startar den så lyfter jag upp den så sätter den längst ut och sen drar jag bara in den så att säga, så ser du med en enda spak då, så att säga, hur hans rörelsemönstret. Du vet om det är gammaldags skrivbordslamporna som fanns nu. Och ja, exakt. Ja. Ja. Så drog ut och in. Det blir i princip den funktionen. Ja. Ja, det är smidigt. Mm. Mm. Faktiskt. Ja, nej men hörru du Thomas, vår roligt att se skapelsen din. Ja. Och jag tänker att vi återkommer i höst när vi ska avverka lite grann. Ja, då kör vi lite grann i skogen. Ja. Testa så. Mm. Och se vad det är för körning. Förmodligen är det någon gallring. Ja, precis. Ja. Här får vi se han in action riktigt. Ja. Inte bara via körning. Nej, precis. Precis. Ja, nej men... Som sagt, tack för att vi fick komma och titta. Tack för att du kom.